vita dräkter säger vi hej till Hilda Svensson och hennes HV71 som nu tar den här första teckningen och förlorar dem. Och Michelle Löwenhjelm i de svarta dräkterna, så har vi SDE. Fischer, poängbäst alltså i hemmalaget, vrider bort sin försvarare, spelar in framför och det är jättefarligt. Nästa möjlighet här, Odnoga. Hon skjuter inte, hon passar. Hammers spelar för styrning och där har vi 1-0 för SD. Lagkaptenen Michelle Löwenhjelm. Ja, det är Mattea Fischer som gör målet. Nu då Löwenhjelm. Hon testar därifrån och nu gör hon mål istället. Michelle Löwenhjelm. Spelar sig fram. Planting Berglo. Och det är bra. De Mail in i mitten och det är 3-0. Det är 3-0 nu. Stora problem med sitt boxplay. Här måste de nästan hålla tätt. Det får inte bli 4-0. Då är nog matchen avgjord och där kommer målet. Det är Naomi Rogge. HV71 är i desperat behov efter ett mål. Och så kommer Elin Svensson. Och nu SD vänder på det. Och här är De Mail som skjuter och returen. Det är farligt och det är mål. Och gör mål igen. Gabby Jones. Möjlighet här. Sista skottmöjligheten. Han skjuter efter signalen och det är fult gjort